Zombie apocalypse. Crazy dog. Yeah. Crazy. God dagens. God dagens. Mina kära youtubianer, stampianer. Och välkommen till denna videon. Denna videon presenteras av Stampe i samarbete med Stampe. Sponsrad av Stampe. Jag hör mammas ord. Han är bara lycklig. Nej, bängade mig när jag var liten. Så här går mitt humör. Jag har ingen diagnos fastslagen. Så jag har ingen diagnos. I'm just effed up. Så, i den här videon. Bam! In this video. Bam! Knocko Juicy Melba Summer 2023 Edition. Det är inte en sommar på långa vägar. Även det känns så idag när det var typ 17 grader. Vad är det nu? Det är nästan 9 grader. Klockan är 20:09. Damn! Det är kallt svart ute. Damn! Kolla där termometern. Crazy business. Jag har varit annat eller mer i alla fall. I alla fall. Tjena. Jag är så sugen på att testa den här. Normala fall. Ain't no knocko guy, you know. You know that I'm no knocko guy. Men den här ser så nice ut. Sen är det en sak till. Alltså jag förstod aldrig liksom så när jag var mindre. För jag dricker inte kaffe. Så pre-energy drinks. Så var det ingen koffein alls man fick i sig. Så jag är så sugen på en kopp kaffe. Och att jag fattar aldrig vad det är sugen. Smakar. Så bara. Men nu. För jag tillför ju ett koffein oavbrutet hela dagarna. Jag har liksom en öppen dricka så jag dricker koffein oavbrutet hela dagarna. Men nu så har jag inte druckit någon koffein sen typ klockan 4 och nu är klockan 9:30. Så då. My body needs caffeine. Och då är det extra nice. Ungefär som när jag rökte. Du vet, vissa cig var liksom goda cig. De flesta cigen var ju bara för att det skulle vara så liksom. Rätt tung ljusdoft. Ganska mycket mango. Jag vet inte vad det är egentligen för smak. Juicy Melba. Koncentrat. Det står. Alltså det står bara Juicy Melba. Men den känns väldigt, väldigt, väldigt tung. Väldigt tung. Det känns att pollen har kommit idag av att extrema stora halter. Jag är inte extrem så, men jag har lätt sån allergi, pollenallergimedicin som är receptfri. Men den håller inte ett helt dygn. Så mot kvällen, 7-8 på kvällen. Så börjar det här, när det börjar känna det tätt. Men det är okej. Den är i alla fall väldigt, väldigt tung doft. Lite så som när du har persikor. Du vet, sådana här klassiska fruktcocktail-persikor. Den här saften som är kvar av dem som är så riktigt så tjock. Nästan som koncentrat. Alltså det här var ju nasty fight. Det var ju skit nasty fight. Lite så ananas och urin. Men den luktar mycket. Den så är läcker när det rinner som droppe. Så en varm sommardag. Ute på läsken. Don't touch. Innan jag har tagit. Vad är det? Summer edition. Vad är det för smak? Juicy Melba. Nu ska jag prova. Cheers. Ja men vad är det för smak? Grapefruit. Ja. Är det grapefruit? Och något annat. Jag tycker det smakar mango. Ja, mango är det kanske. Men inte en söt mango. Nej, det var sån sötfrukt. Lite ananas. Lite ananas. Du vet när du har tagit själv en ananas och du skärnjar den. Och så får du med lite det här hårda mot mitten. Så här stången eller vad det heter. Kommer en sån. Lite så är smaken. Men den är inte, den är alltså så.
Ja, Nocco, we're not friends, you know. Att ärligt talat, jag tycker inte Nocco jag gör att dricka. Då kommer folk säga, jag älskar Nocco. Men så är livet. Så är livet. Det är ju det som är det trevliga i livet. Att du älskar Nocco, jag älskar Nes Celsius. Ja, men Celsius, men inte alla. Utan typ Citron Lime. Jag har faktiskt köpt en helt ny som är släppt, som jag inte hunnit testa. Ni fattar liksom. Du älskar din fru, jag älskar min fru. Du kanske också älskar min fru. Det kan, men tyvärr. She's occupied. Jag älskar kanske din fru. Eller din man. She's occupied. Eller kanske jag älskar din hund. Nej, skämt att säga. Älskar, älskar. Känns rätt. Jag gillar Celsius. Jag kan vara så här. Jag gillar Celsius, men inte så pass mycket så att om jag hade hittat en annan Celsius som jag känt. Eller en annan bara. Så då är jag på mig nu Celsius. För att jag kommer vara med den andra Celsius. Och den Celsius kommer säga. Stampe, don't leave me. Jag hade fått hit. Jag hade fått hit tillsammans. Och bara med Nocco. Alltså, nej. You lost it. 18 plus. Så ibland tänker jag så här, för du vet, this is improvised, I am störd. Att det är någon som mig som jag hade tyckt var roligt att titta på. Liksom. Men jag vet att de flesta, de tittar inte så här långt. Så ni missar liksom. Du vet, det är lite som en film. Om inte filmen har fångat en direkt från början så blir det så här. Sen är jag inte mycket att stänga av, ni fattar. Så egentligen så borde jag inleda. Så. Fast då är det ju fake. Jag är inte fake. I am original. Jo, men alltså så, jag är original. Så det är bara löjligt om vad som inte är sig själva. Det är bara trams. Alla videos är inte så. Ibland är jag super. Är jag super så här liksom. Ibland löstar jag det. Just nu tror jag för att jag har fått en del socker i mig. Yeah, I'm not doing what I actually do. Men där står min andra polare. Hello monster. What's up monster? Oh. I love you, monster. Come kissy, kissy. Yeah, I'm tapping my medicine now. Alltså, den var faktiskt rätt trevlig. Den här var faktiskt rätt trevlig. Jag skulle inte vilja, men å andra sidan så jag dricker ju viss energidricka, dricker jag bort. På jobbet dricker jag alltid bort. Så här var den rikt, så här. Mycket is också. I ett Stampe 77 glas. Det är min intelligenskvot, det är inte när jag är född. Så smart är jag. 77, så högt, men allting är relativt, min vän. I år har jag levt lika länge på det nya årtusendet som på det gamla årtusendet. Det är rätt galet faktiskt. 23 år på det gamla, 23 år på det nya. Jag har inte levt 23 år på det nya än. Men det har jag, när det har jag inte. Jo då, visst, 00. Men det blev ändå bara 22, 23. 23 får vara slut, ja. Sen är jag född 12 januari. 7%, 12 januari. Så. Den som skriver bäst kommentar i videon, den vinner en specialinbjudan till min 50-årsfest. Nej, jag. Jag hade en mega 40-årsfest. En mega. Med liksom värsta maten. Och mycket fylle som helst. Och jag det är en 18-plus-kanal så jag kan säga så. Jag förespråkar inte använda till alkohol. Eller andra substanser. Jag dricker inte själv alkohol. Men jag tänkte om jag firar 40-årsfest. Gjorde jag inte det heller. Så vill jag bjuda så jag bjuder på sjukt mycket fylle. Fullt brax. Jag har fortfarande kört av med massor. Fan, jag dricker inte det. Min fru. Så. Men jag tänker när jag fyller 50 så ska jag
lägga mest krut på fyrverkeriet. Då var jag inte utbildad. Så det är planen. Det är liksom det viktigaste. Maten och fyrverkeriet när jag fyller 50. Sen kommer jag givetvis bjuda på. Men jag tror jag håller det mycket mer. Också. Kanske livestreamar det. Vem vet vad som hänt. Vi kanske alla är. Det är ändå några år kvar. Men i alla fall, sorry. Nocco dricka. Nocco Juicy Melba Summer 2023 Edition. Bam! Sockerfri. Kolsyra. Koffein 8 milligram. Mycket trevligt. Trevligt. För var Nocco var det mycket trevligt. Får man säga så? Blir ni arga på mig då, Nocco? Men nej, ni sponsrar inte mig. Hade ni sponsrat mig, jag hade ändå varit ärlig. Men detta är nog den bästa. Det skulle jag nog säga. Detta är nog den bästa Nocco ni har gjort hittills. Big up. Full respekt. Så är det. Nu väntar jag bara på clean drinks och släppa en god drink. Alla som är sponsrade av dem, lovordar dem. Snälla någon, taste like poo man. Utmana mig clean drink. Kom, utmana mig. Ge mig en dricka som ni gör som är god. Alltså. Jag har öppet sinnelag. Alltså. Så, en trea tar den. Trea, tre stadia. Bam, bam, bam. Tre feta smällar. Tre feta smällar för den. Den får inte mer. Det är bättre att den får tre riktigt feta smällare, stjärnsmällarraketer, än fyra lite fattigare. Faktiskt. Förutom i skolbetygen, för det är bättre. Men ge mig en svag fyra. På min tid hade vi det, ja. Nu var bara så. Ja, men du är samma. A, B, C, D, E. Jag har fortfarande lika bra. Jag bara, va? Jag har fortfarande på, va? Nej. No. No. Skolsystemet helt förstört. Helt förstört. Helt förstört när barnen kan nöja sig med E liksom. Vad fan är det? Det är typ att du var närvarande och skrivit. Du kan stava till ditt namn liksom. Kom igen. God damn it. Till och med när jag var snögubbe fick jag fan. Släppa det. Men. Är det någon som var kvar så länge? Du är en riktig hjälte. I salute you. Med det sagt. Jag hoppas att du tog upp videon. Jag är jätteglad för det. Jag hoppas att fler har tagit upp videon. Jag förstår faktiskt inte varför man inte gör. Jag tigger inte tummar upp, men det är alltid trevligt. Alla som jag själv följer så fort man lagt till video, tog upp videon direkt. Men vissa gör inte då. Trots att till och med man kan ha en blodsbandsanknytning. Jag bara tänkte, mannen, jag lär tumma upp. Men ej, jag respekterar om man vill inte göra det så. Men jag är tacksam för det. Jag är tacksam för att alla som skriver kommentarer är jättekul. Ni vet jag svarar på alla. Till och med trollkommentarerna. Jag hoppas att ni prenumererar. Det har varit skitfett att ni prenumererar. Vi växer. Det är jättekul. Vi växer. Det växer för fullt alltså. Så det är kul. Det är jättekul. Det är jättekul. Det är jätteroligt liksom. Så, och sen bara hoppas att alla sprider kärlek. Det är viktigt. Det är viktigt att sprida kärlek. Sprid en tart, sprid kärlek. Kan du inte sprida kärlek så sprid i alla fall inget otrevligt. Utan det är den dagen kan man bara välja att inte. Man bara så. Man bara ber om kärlek liksom istället. Ska ge kärlek till det. Var redo om att ha bäst. På skånsk.com. Sa vi. Hej hej. Sa vi. Sa vi. Jag sa. Sa vi.